Idag har jag faktiskt målat om den här säcken till typ koppar eller brons. Och sen gjort lite mer krom här. För innan var den helt blå. Så det såg inte så bra ut. Och sen, här där jag gick på banan, då är det den här vintage BMXen. Sen är det traktorn. Och den här har, jag vet inte om jag har visat den här så mycket förutom bara hela typ bikekök-videos. Det här är en 14-tum skeppshult. Vi köpte den för bara 100 kronor. Och det var också typ i samma stad där vi bor. Det tog bara typ 5 minuter att åka och hämta den. Så jag har en ny sadel som är från vita BMXen. Och sen nya slangar. Så den fungerar. Och här, den här säcken. Det var faktiskt första vintage som jag tog isär och sprayade om. Och den heter faktiskt Grace. Och det är för, om ni har sett på mina jättegamla videos från flera år sedan. Då hade vi en katt som hette Grace som dog. Så när vi skaffade den här och Fred, som är den andra vintage, det blåa, då nämnde jag den här till Grace för typ ett minne om det. Så det är vart namnet kommer ifrån. Och det här har varit gjort med typ billig dollar store sprayfärg och Biltema typ kromfärg här. Men det vart väldigt bra. Så jag ser med kromen, tycker jag. Så det här ska bara vara en kort liten uppdatering. Så ja, det är typ allt här då.